då? Spännande. Jag vet inte. Ja, vad säger du? Exalterad. Taggad. Speechless. Cool, det kommer bli jättekul. Superduper. Nu ska vi åka zipline och det ska bli jätteroligt, men jag är jättenervös. Men det kommer säkert gå bra, eller så dör jag. Man vet aldrig. Okay, are you okay. Ready? I am. I see you on the other side. I hope so. Hello. How are you? Good. Jätteroligt. Hårdan, intervju. Hårdan? Nej, jag får säga hårdan. Naval. Trött. Jag är så trött. Men var det, men det var skitkul. Det var less. Nej, det var det faktiskt inte. Det var bara kul. Ines. Men du såg de andra. Ja, jag vet inte. Lite rädd, men det kommer gå bra. Jag bodde i så här. Like this? Take a walk down to the bottom step. The bottom? Yeah. Oh. So down. Slow down. I doubt you're gonna need to slow down. He's there for you, don't worry. I'm being mean now too. Okay. I love you. For the speed, for us to go all the way till the end. Okay. It's so lift your legs up. Okay, put them for me. Take for me now. Okay? Yeah, are you ready? We are! Yeah. Well done! I'm trans killer.
This time you're not flying. No. Okay, take a seat. Lisa. Bye bye.